Här kommer en film som kommer att handla om utvecklingssamtal och föräldramöten med mera. Vi börjar med utvecklingssamtal. Utvecklingssamtal, ja, det är ett samtal. Det ska ske i lugn och ro. Så ett samtal i lugn och ro när pedagog och föräldrar sitter ner och pratar om hur barnet har det på förskolan och hur det utvecklats. Det här är alltså grunden för ett utvecklingssamtal. Att det ska vara i lugn och ro med pedagog och föräldrar. Och man pratar alltså om hur barnet har det på förskolan och hur det har utvecklats. Och nästa punkt så står det: i förskolan brukar inte barnen vara med. Men när de börjar skolan har barnen rätt att vara med. Så utvecklingssamtalen i förskolan är det alltså pedagog och förälder eller föräldrar som har. Och nästa punkt så står det: en bra relation mellan föräldrar och pedagog är väldigt viktig för barnets utveckling och för att barnet ska ha det bra på förskolan. Så utvecklingssamtalen är väldigt viktiga och den relationen som är mellan föräldrar och pedagog, det är en viktig relation och det är grunden för att barnen ska ha det bra på förskolan. Idag när vi hade lektion, då fick ni i grupper sitta tillsammans och samtala om de här frågorna. Den första frågan var: vilken typ av information tycker du att föräldrarna ska ge till förskolan? Vad är viktigt för pedagogen att få veta om barnen? Och den andra frågan var: vilken typ av information tycker du att pedagogerna ska ge till föräldrar? Vad är viktigt för föräldrarna att veta? Och den sista frågan så står det: förskolan brukar bjuda in till utvecklingssamtal och föräldramöten. Vad gör man på ett föräldramöte, tror du? Så det här var samtalsfrågorna. Ni satt i grupper och diskuterade. Och här kommer en bild från det som vi sammanfattade. Och här började vi med vad föräldrar bör informera förskolan om. Och då börjar vi med, vi tittar längst upp här. I utvecklingssamtalet så bör föräldern informera personalen om hur barnet mår och om det eventuellt är några problem. Då behöver personalen, alltså pedagogerna, få veta det av föräldern och då är det lämpligt att man tar ett sådant samtal vid utvecklingssamtalet. Det är också bra att ta upp hur det är med allergi, medicin, om det är någonting sånt som är aktuellt för barnet. Föräldrarna kanske berättar lite hur barnet lär sig på bästa sätt. Och om barnet är blygt, om det är, kan vara sådana problem. Föräldrarna berättar kanske lite kring olika aktiviteter som de tycker är bra för barnet att göra och vad barnet tycker om att göra. Föräldern informerar kanske förskolan om vad barnet kan göra själv. Vad det kan själv hemma, vad det gäller att äta och klä på sig och så vidare. Och föräldrarna berättar också vilken information som pedagogen kan ge till avdelningen och till de andra avdelningarna. Ibland är det så att barnen byter avdelning och då kanske det är viktigt med allergi och så vidare att den informationen får ges även till andra avdelningarna. Föräldrar berättar kanske lite om sin egen dagsrutin och om kosten, alltså vilken mat äter barnet? Är det bara vegetariskt eller är det att den inte äter fläskkött och så vidare? Så det var några av de punkter som ni tog upp i det bra samtal som vi hade idag på lektionen. Det andra samtalsämnet, det var vad förskolan skulle berätta för föräldrarna. Då börjar vi med det här som kom först. Förskolan behöver berätta för föräldrarna vilka kläder som krävs på förskolan. Och vi sa även att det är bra med kläder för väder.
Är det regnigt så behöver barn kläder så att de kan vara ute trots att det är regnigt. Vi pratade lite om märkning, att det är bra att kläderna är märkta så att det är lätt för pedagogen att se vems kläder det är. Förskolan behöver berätta för föräldrarna om det är några problem på förskolan, om det är något särskilt som föräldrarna behöver veta om och hur förskolan jobbar. Förskolan behöver också prata med föräldrarna hur föräldrarna vill bli kontaktade vid sjukdom eller andra saker. Förskolan behöver ge information om utflykter, om det är något sånt som är planerat under terminen. Och kanske det viktigaste, förskolan måste ge information om barnets utveckling. Hur ser det ut när barnet är på förskolan? Vad har hänt sedan föräldrar och personal träffades sist? Och förskolan behöver kanske informera om barnets dagsrutiner på förskolan och om barnets relationer med andra barn. Hur fungerar barnet på förskolan? Om det finns allergier på förskolan så behöver det informeras om det. Och är det så att någon personal eller barn är allergisk mot parfym eller nötter, då behöver man informera om det. Förskolan behöver informera om hur är det med språket? Hur utvecklas ditt barn? Och förskolan behöver även informera att det är läroplanen som styr arbetet. Det här var några av de punkter vi diskuterade idag. Föräldramöte pratade vi även om. Och ett föräldramöte, det är ett möte då alla föräldrar och vårdnadshavare är välkomna till förskolan. På föräldramötet så informerar pedagogerna om hur det fungerar på förskolan och om de har några projekt eller teman. Många förskolor jobbar utifrån teman för terminen eller olika projekt och då behöver föräldrarna få veta det. Och pedagogerna informerar även om läroplanen för förskolan och oftast också om värdegrunden och alla barns lika värde. Så det är lite om vad som kommer upp på föräldramöte när du går på det. Ett viktigt möte för dig och ditt barn. Läroplanen ska vi säga några ord om nu. Det finns en särskild läroplan för förskolan. Och i läroplanen på förskolan står det bland annat. Det står bland annat att förskolan ska komplettera hemmet genom att skapa bästa möjliga förutsättningar för att varje barn ska kunna utvecklas. Det här är alltså en av punkterna i förskolans läroplan. Att förskolan ska komplettera, alltså förskolan och hemmet ska jobba tillsammans så att de kompletterar, hakar i på varandra och hjälper barnet att utvecklas på bästa sätt. Det står också att förskolans arbete med barnen ska därför ske i nära samarbete med hemmen. Och föräldrarna ska ha möjlighet att påverka förskolan. Så om det är någonting som du tänker eller tycker om förskolan så har du rätt att säga det på förskolan. Och så här ser framsidan på läroplanen för förskolan ut. Vi ska gå vidare och prata lite om lagar och regler. Och här kommer några frågor som ni kommer att få diskutera på lektionen. Är det bra att barn bara får vara i förskola när deras föräldrar arbetar? Varför? Varför inte? Vad kan du om lagar och regler som styr verksamheten i skola och barnomsorg? Alltså vilka lagar känner du till som vi har? Och på bilden här så har vi den stora lagboken med Sveriges rikes lag. Skollagen.
Det är den mest övergripande lagen och den heter skollagen. Det är den som bestämmer över skola och förskola. Och i kapitel 1-7 där kan man bland annat läsa om allas rätt till utbildning. Vem som har rätt att undervisa, elevers rätt till trygghet med mera. Så i de kapitlerna så är det alltså om allas rätt till utbildning. I Sverige har alla rätt till utbildning. Det är skolplikt i Sverige så att alla barn måste gå i skolan. Och det står också om vem som har rätt att undervisa och vara lärare. Och om elevers rätt. Elever har rätt att vara trygga i skolan. I kapitel 8-22 finns det olika bestämmelser om undervisningen. Om utbildningen, betyg, avgifter med mera. Så i de kapitlerna i skollagen så står det alltså om hur undervisningen ska genomföras. Hur utbildningen ska vara. Det står också om betyg och avgifter. En annan viktig lag är arbetsmiljölagen. Arbetsmiljölagen, den förkortas också AML. I arbetsmiljölagen så finns bestämmelser som rör den fysiska och den psykiska miljön. Det här pratade vi ganska mycket om tidigare. Fysiska, det är alltså det som rör kroppen och det fysiska är miljön och så vidare. Och det psykiska miljön, det är alltså hur vi mår och hur vi samtalar med varandra. Och hur vi bemöter varandra. Så i arbetsmiljölagen finns det bestämmelser som rör den fysiska och psykiska miljön. Vi har också en lag som heter diskrimineringslagen. Och i diskrimineringslagen så står det att de som driver verksamheten, alltså de som har förskola, om det är kommunen som har det eller om det är någon privat som har förskolan, så får man inte diskriminera något barn utifrån kön, etnisk tillhörighet, religion, funktionshinder, sexuell läggning eller ålder. Det är alltså diskrimineringslagen. Ytterligare en viktig lag. Vi har också en lag som heter sekretesslagen. Och där kan man säga att det är lagen om tystnadsplikt. Du får inte lämna ut uppgifter om de människor du arbetar med. Den här lagen gäller för barnskötare, förskollärare, lärare, vårdpersonal, poliser, psykologer med flera. Tystnadsplikten alltså. Den lagen heter sekretesslagen. Om man arbetar, och här säger jag att jag har skrivit fel, men om man arbetar som barnskötare på en förskola kan man alltså inte berätta om enskilda barns problem med sin familj och vänner. Viktigt, viktigt, viktigt. Det är lätt när man är ute på praktik eller när man börjar jobba att man kommer hem och berättar om det som har hänt. Och visst kan man berätta vissa saker hemma, men du får inte berätta om särskilda barn. Du får berätta allmänt vad saker som har hänt på förskolan. Men inte sånt som är om ett barn så att din familj kan veta vem det är du pratar om. Så om man arbetar som barnskötare på en förskola kan man alltså inte berätta om enskilda barns problem med sin familj och vänner. Jag hoppas du har lärt dig en del i den här presentationen. Tack för det!